Hej! Välkomna tillbaka till Necromunda Underhive Wars på svenska med mig, Felonius the Wizard. Vi spelar med ett Vansar-gäng som heter McKnights. Ja, det var väl det. Vi har nu att välja på Spectrum Supremacy, tända lampor, springa runt. Nej, det gör vi inte. Vi struntar i det. Vi tar något som heter Pit Brawl istället. Och Pit Brawl är ju inte egentligen det jag är intresserad av. För det är bara melee. Melee är det enda vi ska göra. Och då är det ju så att du får inte ha någon annan typ av utrustning på dig förutom melee-grejer. Så jag har gett alla utom en melee-prylar. Men de har inte satt på dem än, utan de har dem med sig. Därför att det kan nämligen visa sig att det är bara vi som väljer den här, och då har vi ju inga problem. Så hangar roof. Sådär, ska vi se vad de andra gör. Två av dem var i alla fall intresserade av att bråka det på den andra sidan, och då gjorde de det. Och det var röda som förlorade mest. Ja, det förvånar mig inte. De har problem. Då är det alltså goliatarna som vi ska slåss mot. Goliatarna är duktiga på det här. Men som ni kanske ser så har de totalt sett ett sämre gang rating än vad vi har. Och då tänker ni förstås, jaha, då är det väl dags att slänga ut Janna, våran brawler, i första läget. Hon kommer ju att slå. Nej, exakt tvärtom. Vi ska ha de två tuffaste vi har, och det är Prisha och Lydia. Därför att chefen kan springa långt, och då är kort med för den delen, men och Lydia kan slå hårt, hoppas jag. Ska vi se kasketten, var fasiken hamnade den? Den hamnade där, ja. Ja, det är bara den att hämta, och det går fort. Så den är oinsatt. Nu går det alltså bara att sätta ut en gubb i taget på samma fläck varje gång. Det är inte det att vi kan byta. Det finns ingen utspringning här, utan ja, det vi får helt enkelt vara glada. Överlevande, ja, kör. Och jag brukar ta första plattan här, och då tar vi chefen, så. Det är ju så att de är inte så långt bort, nej, men det var bra. Så, och då select the fighter, och jag får börja. Och då ska jag givetvis utrusta min kvinna här med svärd. Sådär, nu har hon alltså inte sin bössa längre, utan nu har hon två svärd istället. Yes. Vilket ju är betydligt bättre, kan man säga. Den här fungerar väl inte, va? Nu har jag ju ingen sabotör ändå, så. Ska ha ett bra ställe. Det här är absolut inget bra ställe att stå på. Det ser ut som det är ett bra ställe att stå på, men det är det inte. Och det är ambush som gäller. Så. Och han kommer väl förmodligen att springa tvärs över och sånt där. Vi får se vad han hittar på. Det är just det att du kan inte göra så jättemycket förrän han har också bra rejäla grejer i näven. Om du inte har det, utan försöker skjuta eller kasta granater eller någonting, då finns det en risk att du... ska vi se, vad tar den vägen sen? Den går väl också bara neråt, tror jag. Nu är han högre upp, och han räknar ju då kanske att det ska vara bättre, men... Kort sagt, jag undrar det. Jag undrar det. Då så, då tar vi nästa. Och jag tillhör ju de som, eftersom jag nu har min chef på ambush, finns det ju ingen anledning att göra henne någonting mer. Utan då tar vi nästa och utrustar den istället. Och som här handlar det mycket om initiativ och första läge och så vidare. Trean, Brute Cleaver, höger hand. Och sen ska han få en Brute Cleaver i left hand. De skadar 52.
Vad är det här för ett hål? Ja, då kan du väl bara hoppa över, kan jag tänka mig. Ska ha ryggen fri så mycket som möjligt. Och den står alltså där uppe. Jag förstår inte varför. Mm, ja. I mitten är det helt värdelöst att stå i alla fall. För där blir det ändå... Dit kommer vi förr eller senare ändå. De här jagar bara. De här jagar och försöker hitta oss. Så. Och där, dit kom den. Och kommer inte längre. Ja, det var inte mycket skada på den, inte. Det var betydligt bättre. Som sagt var. Det är ändå en heavy. Så det ska faktiskt vara illa. Och här får man helt enkelt hålla på tills dess att apen är slut. Så mycket det bara går. Left hand bara. Okej, det var det. Tar vi tvåan. Kör en entrenched. Ja, det är ingen mening att gå ifrån här nu. Det är bara att se till så att man står kvar så länge det går. Helt enkelt. Och det gick ju bra, som ni ser. Det var ju inga problem. Något intressant. Ettor har den, men en jolt seed. Den är intressant. Den skulle vi ha kvar. Nu kommer ju inte den, som ni förstår, ända hit bort. Så det är ingen fara. Och det här är en sabotör. Ja. Och han gör exakt likadant, förmodar jag. Jag kan bara förmoda det i alla fall. Upp. Ställer sig. Inte ambush. Då har vi en ny gubbe på gång. Och då ska vi ha Lay Mechanic. Ska vi ha en häst. Som också den måste då ta bort sin vänster näve. Och då sätter vi dit en level 6 rock drill. Men nu ska jag faktiskt börja med den här. För hon måste gå därifrån. Så fort hon bara kan. Så vi gör en search. Efter den där joltsiden som vi var så förtjusta i. Så tar vi den. Och sen sticker vi iväg. Till, nu ska vi se, var är du någonstans? Där borta. Ja, jag kunde väl jumpa. Jag tänkte väl att jag skulle kunna jumpa. Det är nämligen så att vi har ju vår lay mechanic till att kunna bygga saker fortfarande. Om det skulle behövas. Med den här joltsiden så ska vi väl kunna klara oss ganska länge, tror jag. Stinging mode och medikit. Det var konstigt. Ja, vi använder väl en av dem då. Hur kan det ha kommit? Jag måste ha gjort fel någonstans. Ja. Och sen fortfarande kvar lite ambush. Så. Då ska vi se. Då är det stackars drälg då. Och då nadar han oss. Hur han kan kasta ända dit bort, det förstår inte jag. Han ser ju inte ens oss. Så då hoppar han ner eftersom vi är nere. Måste han också vara nere. Och nu kommer han fram. Och så ska han attackera chefen. Chefen springer fram för att attackera först. Det var ju synd. Jag skulle ha ställt den längre bak. Det var synd. Det är ju det att vi är åtminstone två nu. Och kan ju... Ja. Och nu kommer inte du längre där, nej. Så. Nej, inte dags för den ännu. Och så tar vi trean. Och så tar vi och ersätter den. Left hand. Och så har vi en brute cleaver. Den tar vi i right hand. Och nu... Kan du se en så kan.
borra hål på fienden. Both hands. Hon har ju tyvärr inte machine strike. Jag skulle ju ha försökt sätta dit det. Ja, vi ska slåss en gång till. Kom igen. Nej, du har inte... Okej. Okay. Då tar vi recharge weapon då. Så. Ska vi se om han håller sig nere på backen. Har vi en lay mechanic till? Eller om han också åker upp för att åka ner? Ja, då är det ju inte svårt att slå dem alltså när vi gör på det här viset. Nej då, han kommer ner. Han kommer. Fan, han slösar på en jädra massa. Han kommer inte så långt. Spruxukrusru. Men han har ingenting i sin högernäve. Jag vet inte om jag får plats. Men döden dö ska han ju i alla fall, så det spelar ju ingen roll. Yes, en gång till. Det är bra. Prisha måste på något vis... Det är trenched. Prisha måste på något vis ta sig undan härifrån. Så där. Då har alla rört på sig. Nu kommer Freely och han är ju inte den bästa. Så jag vet inte om vi skulle ta och göra en liten annorlunda grej. Helt enkelt plocka in. Ja, då sätter de in sin brawler också. Vad trevligt. Så länge inte hela gänget är fullt av brawlers, vilket har hänt, så ska det inte vara några problem. Det är någonting som inte stämmer här. Ja, tack. Hej, Ante. Kom igen. Det där klarar... Ja, det gör du inte. Du klarar inte det. Då vet det Fabian. Det är något lut med den här igen. Får du inte ner honom? Ja, då är ju risken att du dör. Ja, då har du tagit med Fabian förtjänat, så det säger jag inte om. När du inte ens kan slå ihjäl honom. Men det är klart, det är stora, feta Goliatar. Och nu disengagear han, men han har ingenstans att ta vägen. Ja, då ambushar jag istället, sa han. Det kan du väl göra? Det kommer du ju ingenstans på. Det är att han hade ju hoppats då få hitta på något annat skojigt. Hej, ska attackera. Han ska dö. Kan han busha mycket han vill en annan då. Så har han något spännande. Nej, ettor på Spudjäker. Så jag har femmor och sexer. Jag menar, kom igen. Kan vi göra någonting här då? Ja, det har vi. Vi har ännu en medikit till henne. Det här kommer att gå till mycket som helst. Om hon ska hålla på att dumma sig på det viset. Ja. Kommer väl snart en tön till. Ja, men det var två. Det är bara tre kvar. Och som sagt, han har inget i högernäven. Va? Kan han springa runt ut? Som sagt, det var tur att vi gav henne det där. Men hur kom han förbi ambushen? Tre strikar får han in i alla fall. Det gäller nog att dra iväg med chefen så att det ska... Hon håller på att tönta sig med det här hela tiden. Det här går inte.
Det håller inte. Aha. Okej, den brålen blir inte lätt, kan ni veta. Hade varit roligare att bara skjuta ihjäl dem. Dessutom är det ju så med brålers. De kan alltså ha death from above. Vilket ju är inte kul alls. Ah, han får inte åka. Det var hemskt vad mycket han har. Ja, det var inte mycket. Du skadade inte. Också level 1 vapen då, antar jag. Ja, chefen måste komma loss. Det är liksom ingenting att bry sig om. Och då är det tyvärr så här att den här göken står här bakom. Då ska vi se. Vi hade den där daring strike, balancing strike, ambush. Vi har möjligheter här att... Oj, han gick ner på knä på en enda smäll. Men det var också allt hon hade. 55, ja, det är inte mycket det. Inte. Ja. Vi slår väl till lite. Vi skadar i alla fall bättre än vad han själv gjorde. Jag hoppas kunna färda den här, göra den här färdig helt och hållet. Nu ska vi se, du behöver ladda först. Sen tar vi en trenched. På, ja, 20-25 minuter. Det går lite för långsamt just nu. Ja, du kaker. Kaker, kraker, kaker. Det går inget bra för du. Okej, då ska vi ha sista gubben ut. Och för oss är det ju Freely, inte Sveriges bästa. Nu gäller det bara att komma ihåg, som sagt, han har vips, han har sådana här vips. Och gäller det bara att komma ihåg att sätta på honom dem först. Vi ska se, vi ska slå ihjäl den där gubben. Sen är vi skyddade utav de här två. Jag tror faktiskt vi gör så att vi börjar med Janna. Strike. Ja, nu rackarns fick du in 30 skador. Disengage. Springa. Och märkligt nog, vi har alltså en kille på ambush här och ingenting händer. Och vilken fegis! Vilken fegis! Och du ska vara braller. Det var ingen bra braller. Varför var det öppet dit förresten? Det var väl himla onödigt. Så. Då har du gjort ditt, säger du. Jag tror vi tar en chain hit. Det är roligare. Så. Och så kör vi lite entrenched. Jag vet inte om den där daring strike, om den är bättre. Han knäar i alla fall, det är alltid något. Nej, vi ska inte disengage, han ska sitta fast. Det ska kosta honom 5 att komma loss. Så det är så. Nej, inte den. Inte den tönten. Nej. Det är någonting som inte stämmer här. Spraxo har en automatpistol. Den tar vi. Då ska vi se. Jag tror vi ska ta och... Om det nu är så att de jagar henne... Va? Kan du inte, varför kan du inte skjuta upp dig? Det har du alltid kunnat.
Nej, det kostar för mycket. Oj, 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 oj. Det här var ju ingen höjdare. Kommer inte dit heller. Ja, då får du stå här och du. Här får du stå du. Ja, men du ska ambusha. Oj. Det är min mus igen som jobbar här alltså. Jag kommer att köra hela matchen i ett svep. Nu, då vet jag, Patrik blir jätteglad. Nu ska vi se. Vi måste ta och utrusta Freely. Nu är det brålen där borta. Och sen är jag just det. Trea. Shockwhip. Det är inte världens bästa grunke. Men det är vad han har. Det är vad han kan ha. Då ska vi ta och göra så att vi sätter faktiskt Freely som någon sorts, jag vet inte, defense här borta. För att se så inte det händer för mycket dumheter. Crusher. Jaha, två brawlers ska han ha, den lille rackan. Det hade man ju inte tänkt sig. Och som sagt, det går inte att smita. Oh, han ska upp till preacher. Han ska ha på något vis. Jag vet inte hur han tänker. Tror han att han kan springa rakt? Nej, han springer och gömmer sig. Lay mechanic. Nu ska vi se. Nej, du är inte lay mechanic. Du är lay mechanic. Då ska vi se. För om det är något man faktiskt får göra så är det såna här. Jag får däremot inte sätta upp en som ni såg. Det finns liksom ingen möjlighet direkt att sätta upp något annat. Utan det är just bara det här och ingenting annat. Och den ska vi defensa med den här. Ja, du får inte stå så nära. Så. Nu är det ju så. Nu är det ju våra gubbar bara. Det är allt. Och så är det Lydia. Som jag tyckte jag satte på ambush. Men det gjorde jag tydligen inte. Ja just det, stackars Janna. Jag står ju alldeles själv där nere. Ta ner den förresten. Det kan vara bra. Så. Där jag vet. Där är lite fegt. Men det får vi ta. Så är det. Då ska vi se. Du är klar, du är klar, du är klar. Du skulle egentligen gå dit. Men det kan du inte. Då är det Janna jag vill ta bort därifrån. Jag vet ju inte hur de två brawlersarna kommer att hitta på här. Jag är inte alls säker på vad de har tänkt sig. Det är ju att man kan ju som sagt inte smita härifrån. Och jag antar att de är ute efter Prisha i första hand, givetvis. Delay så man får lite hökat initiativ. Kollar efter lite vad det finns för något. Jag vill ha hit bägge två så jag vet vad jag har dem. Ingenting. Absolut ingenting. Det var konstigt. Det var mycket konstigt. Ja, Janna står bra. Freely står inte så bra. Sonja står inte heller egentligen bra. Så vi får nog ta och göra så här att vi ett tar våran Iron Will. Det är alltid skojigt. Vad hemskt, vad dåliga möjligheter de har.
Och glöm den där granaten som står där, för den kan vi inte använda. Oj! Så, left weapon out of ammo. Ja, det kan vi fixa. Recharge, så. Och vad hade han för skojigt? Massive axe. Oj, den hade han inte mycket nytta av. Den skulle vi behöva. Den skulle vi behöva faktiskt. Den tar vi så att inte någon annan brawler får ta den. Hon är tuff idag. Sonja är tuff idag. Alltså det här är ju... Nu järnspikar och det ena och det tredje. Nu ska vi se vad Krusche... Gamle Krusche. Han har säkert level 1 pinnar i näven nu. Fegis, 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 fegis. Oh, var inte orolig. Vi får dit honom. Vi kommer att ta honom. Då ska vi se. Jag tror vi gör en sak i taget grej här nu. Eftersom han nu fegar så kommer vi givetvis vi att försöka flytta hela vårat gäng över till en annat ställe där han befinner sig såklart. Så vi står här och ambushar in i hissen och då förstår ni vad jag tänker. Det är bara vi nu, så nu gäller det att jobba på. Jag har sparat på Iron Will på Preacher av skäl och orsak. Nej, vet ni vad jag kommer att tänka på? Ja! Vi ska lura fram honom, ska vi göra. Vi ska lura honom till att komma häråt. Vi bara står så att inte han kan hoppa ner och banka. Det kan han vara vid en står här, ser det ut som. Se, han står där borta, gamle bruten. Ja. Så gör vi. Vi ser till så att han lockas hit utav Preacher där. Hon ser, och det är ju så skadad och det är så synd om henne. Så, och så sista gubben. Ja, men nu vet jag precis hur jag ska göra. Kommer jag mellan där? Tacka, tacka. Och så har vi då våran som inte kan springa så långt. Men i och med att hon nu inte har sin heavy vapen, så kan hon springa längre faktiskt. Och han kan nu komma ner via den där till exempel. Det vet man aldrig. Han kommer ju att landa mitt i en Hooper ambushare. Det förstår man ju. Det är ju så det måste bli. Då har vi satt dig där och dig där. Då är det Janna. Vi har ju bättre allting än vad han har. Nej. Vi ska ha honom. Vi ska ha henne lite. Oj. Nu var det där jädrans. Musen igen. Ska vi se vad han hittar på. Måste du bara gå bort dit bort och hoppa ner? Klart han måste. Dessutom är Death from Above och hela balletten. Det blir ju så bra. Nu ska du få se. Death from Above. Precis vid Prisha. Så tar han Janna. Janna då. Och Power Strike. För det visste han att han skulle kunna döda. Och sen springer han undan. Ja, för nu blir du jagad, pojk. Bara så du vet, nu blir det inte mycket mer med dig. Tyvärr har jag inte fått dit de andra två. Det var lite irriterande. Men vi får göra så gott vi kan. Och sjunga det vi måste. Kan vi så kan vi, annars så kan vi inte. Han kommer ju inte få röra på sig mycket mer, det förstår du väl. Och han kommer ju inte kunna försvara sig heller. Kan jag göra en gång till? Yes. Skapligt. Så
Så. Sådär. Åh, vad jag har lust. Ja, det kan jag göra. Ja, det kan jag. Det är hennes förbaskade plikt som chef. Helt enkelt. Adrenalinshot. Kom ihåg att vi har en looting-runda sen också. Så. Och du mår inget bra. Nej, jag kan inte ge henne den. Ah, ja. Vi får se vad hon hittar på. Ambush. Han ska alltid gå någonstans. Det var det jag var ute efter. Janne har ju redan sprungit. Ska vi se, ska vi ta... Det är alltid Lydia som får poäng. Det spelar liksom ingen roll hur jag bär mig åt. Så. Och så ska vi ha hit den sista. Pampada! Vi rävar upp i 32 minuter. Så går det. Vi behövde gå in och kolla om vi hade några flera såna här bra ha-grejer. Ja, det där är bara skräp. Är det bara de här två? Stinging Mold. Den duger fint. Den tar vi. Han står... Där står han. Jag måste ställa mig ambush här bort. Nu ska vi ta och offra lite folk här. Nu är det så att han står ju alltså rätt risigt till. Och han har rätt mycket skada. Så det han vill det är ju givetvis komma därifrån. Och han ska inte kunna komma därifrån. Så är det. Så jag börjar med att se vad Janna kan hitta på. Du är stund, är du? Du kan inte göra något. Du kommer inte åt den jackan. Det finns ingen möjlighet att köra en charge på han heller. Fasken också. Jag tänkte att det skulle vara tillräckligt bara för att komma fram. Det gör det inte. Det blir bara en borsav skit alltihop. Ja, ja. Det är ingenting att göra åt. Så där har vi åtminstone gjort det. Det handlar ju om att ge henne poäng. Det var ju det som var prylen här då. Neuroinhibitor får hon istället. Så att hon får lite mer poäng. För det hon inte gör. Nu ska vi se vad han tänker hitta på. Det här är det enda. Ja, det är ju inte spännande ens. Disengage. Springa någonstans. Nej, Iron Will. Nice. Men sen blir det inget mer. Nej. Hopp, vi slåss mot honom ändå. Börja med chefen knacka lite på honom. Se vad hon kan hitta på. Oj. Nej, hade du pejk. Men du ser, han har fortfarande över hälften kvar. Nej, det fick han inte. Så, och där var en Spudjacke femma. Tack för den. Hade nått i alla fall. Alltid nått. Så där, då så. Då är det slut. Och då har vi också per automatik. Hämtat allting som vi ska hämta. Så när som på en lodda. Och nu är det looting round. Och eftersom loddan står på ett mycket dumt ställe. Den står där uppe. Så hade jag hoppats att chefen kunde ta hand om det. Vad i
Hon kan inte flyga idag. Varför kan hon inte flyga? Hon kan alltid flyga. Det förstår inte jag. Ska vi se var den är någonstans. Den är här nere någonstans. Ska vi hitta den. Där. Och Carrie. Får inte glömma den, för det är det enda vi ska ha. Något annat ska vi inte ha. Carrie Heavy Load. 36 minuter. Patrik, nu var du väl basken om inte du ska vara nöjd. Och ett adrenalinshot gick det åt igen. Ja, det är ingenting jag gör åt. Så är det. Men det är ju lördag. Så då ska det väl ändå funka, va? Sådär. 9 runder, det är dåligt faktiskt. Sådär. Hopp, då ska vi ta och ta bort alla de här utrustningarna och sätta dit tillbaka det gamla och så vidare och så vidare. Det tar lite tid. Så medan jag gör det så väntar ni in måndagens lilla normala längd på och så vidare. Hoppas jag. Tack för att ni har kikat och hej då.